Det har kommit till min kännedom att en del börjar bli oroliga för att jag ska ut på havet med min lilla båt. Så nu har jag skaffat en annan båt. Den är mindre. Skämt åsido, jag har fått en briljant idé. Jag sätter den lilla båten bredvid den lite mindre lilla båten. Och det första vi gör är att laga ett jävla hål i skrovet på. Alltså det är, ja. Det är bara jag. Ja. Det är bara så stort. Lossar den här bara om jag gör så här. Sjukt stort ja på det. Ja, det är allt som händer liksom. Jag är dock inte helt med på hur föddes idén på, alltså med, alltså sidovagn. Det kändes som att det var någonting som bara dök upp när vi pratade. Det Nej, bara... det har jag tänkt på länge. För jag har tänkt länge att man skulle ha någon till kanoten. Så att jag spånade länge på om jag skulle ta typ så här avloppsrör och typ 2 meters balk ut. Mm. För att få liksom, vad heter det? Ja, pontoner liksom. För att få lite flyt, sidostabilitet, för att den är så van. Och sen liksom, sen dök båten upp i mitt liv och bara, oh nice, hello boat, det var kul att du kom. Det var skönt liksom. Och sen rätt vad det var så, bara, jag kanske ska ha en sidovagn till båten, så blir det liksom, det är som taktikens grunder, förstärk där det går bra. Ja. Det är inte liksom, man ska inte förstärka den flank som brister, man ska förstärka den flank som går bra. Och just nu då så, båten är bättre än kanoten liksom. Det här, jag skulle ha köpt liter fler. Det kommer inte räcka. Och så här uppe. Ja, det här är bra. Den kommer vi på. Jo, men det blir det recension på sen, förstår du, när det där är härdat och ja, så precis, hur man lagar en båt. Ja, visst. Ja. Aj, jävla blindning. Vad sa du? Jag hade en sån här blindning, eller vad heter det? Broms. Så det är härligt sommarljud. Alltså, helt ärligt så har ju den här högre vattenlinjen än vårt andra åbäcke. Hörru du, kolla rakt ner på din vänstra sida. Ska du göra så? Ja, där har vi något fel som är trasigt. Ganska bra. Alltså man är ju längre ifrån kanten än den andra båten. Stigande eller fallande pinne, det är det som är katastrof. Det var precis den brorsan jag ville ha. Mm. Det var den jag var ute efter.
the thing. I know, me. I helped. Yes. I did good. Yes. Ramla. Ja, men vänta för fan. Jag kan göra mer än att bara gå runt med en kamera och titta medan du gör saker, vet du. Jag ska bara försöka inte... Stå där ute i så fall. Där ute. Aj, som fan! Det var ju gott. Ja, eller... Ja. Det brändes lite där. Ja. Ah, det var en bränd, det var en svett. Oh. Om man filmar mycket, då kan man göra flera olika typer av filmer om man vill. Jag menar, har man bara filmat timelapse? Då kan man liksom bara göra timelapse. Ja, jag vet. Men har man filmat prat, då kan man göra prat. Fucking logic. Ja, ja. YouTube 101. Droppa rikstunga sanningar här. Den har passat. Den här. Jag undrar om det som hände nu var att jag tog fel. Men det här, det spelar ingen roll. Det gjorde jag, men det spelar ingen roll. Ja, visst. Klart. Det är så man gör. The moment everyone has been waiting for. Jag har plats på min sida då. Okay. Och försöka lyfta över. Han är rätt tung. Han är rätt tung. Ja, jag tänker det. Det här är en kul idé. Spring upp kameran på den här sidan. Ja. Det här är en jätterolig idé. Vi drar kompen. Men det här är tung. Grunt vatten, men det är ju badbart nu alltså. Ja. Tveklöst. Oh ja. Det är ju nästan skönt. Det är bara åka. Det är bara knakar i glasfibern för fan. Kolla det. Det ska man ha en båt till. I like this shit alltså. Hur är du i sommar då? Jo, Rosa. Vad gjorde jag inte? Nej, men alltså han behöver ju komma ner här. Kan man banka på? Det kommer det gå. Jag tror att det här kommer vara det stabilaste du har upplevt. Utom fartyg. Det är så bredden här. Det är så, det är ju kvadratisk flytform. Det kommer vara som en sån här partybrygga. Som springer runt och dricker öl på. Så stabil kommer det vara. Ja. Du bara, om du säger det så...
Ja, vi måste ju plana för fan. Vi får se. Nu kör vi. Avluftningen är check. Jävla youtuber. Ja, avmarsch. Är du med? Ja. Där landar vi all form av säkerhet bakom oss. Jag har ju lite synpunkter här då. Kommer det i vatten? Nej, inte än. Men jag visar så här då. Hela här. Ja, det är ju strucket på den här sidan. Nej, sjukt är det. Alltså, jag får gömma den här. Jag är inte så för mycket nu. Men jag tror vi får typ handikombaren. Alltså, vi får åka hämta sticksågen. Alltså, grejen är ju så här. Nej, jag kan inte sikta så här. Men, för då kommer jag ju gå ner just där. Hur mycket som helst har min vikt ta sig upp utav ditt. Vi ska. Jag håller bara över vattnet. Ja. Men vi får jag tror att man får lite försiktig där, men... Konceptet är ju bra. Du kan ju obviously röra dig på den här. Alltså det går ju att gå runt. Funkar det vara ett ankar eller åker vi omkring? Men han är väl inte alls uppspänd eller? Den ska ju hänga sig och dra lite grann först. Ja, så... Vi får väl se. Känns som att han inte bottnar den. Bottnar den inte? Jag vet inte riktigt, jag har inte så mycket att kommentera eller tillägga tror jag. Jag är mest förvånad att jag inte har drivit i vägen. Vilket jag någonstans hade en liten, vad får jag säga, förhoppning, men att det var det, att det var det som var mitt öde liksom, att det skulle brytas av. Och... Ja, alltså det är inte jätte... Nej, men vi är ju också liksom 0.5. Vi sitter i de två mest glasfiberspruckna båtarna i Nordeuropa. Alltså ja. den där har ju sjunkit. Den där är ju inne på, vad heter det? Ja, den här har den där är den här, är den där är bränt ett hjärta. Oh ja. Vad ser ni när jag sitter så här, så ser man ju att de bryter. Det bryter där. Vi skulle typ behöva förstärka. Vart är där? Jag tittar inte. Ja, vi skulle behöva lägga på en bräla här på insidan. För att förstärka relingen, ja. Alltså en bräda så. Och sen så på den sidan, ja. Och sen under den där, brädor ner till sitt, ordinarie sitt yta. Ja, jag lät som att det kommer tåg. Ja. Yes. Om du var på det här tåget så får du 20 spänn. Så. Alla såg. Jag blir... Alla var där. Ja, kuk. Nästa. Där nu seglar. Han får vara med. Segla vidare. Han får leva vidare. Ja, det var första av förmodligen många då i den här nya skapelsen. Vi har ju inte namngivit den här jävla frågan. Nej, jag vet inte vad vi ska göra, för det är, alltså, är det en eller två? Okej. Är det här en farkost eller är det två? Ja, men det här får väl ändå då vara räknas som en på något vis tycker jag det. Ja. Och du, det här var kul, för här är det smågrejs. Nej, men en får man väl nog säga. Eller så är det här den siamesiska tvillingen, jag vet inte. Tumme
rören. Vi ska ha den lite mer rigid innan vi lägger färg på den, så att säga. Innan den kostar pengar och får ett namn. Jo, det är sant. Vi kanske dumma huvudet. Vi kanske bara ska sätta en ponton på den där. Kanske räcker. Och göra den ännu bredare. Nej, nej. Men istället för den här båtgrejen. Ja. Det kanske räcker att ha en ponton som väger 10 kilo där ute med 20 kilos flytkraft. För vi får samma. Ja, men om, och det bara är det du är ute efter, då kan du lika gärna ta en sån här hel foton. Vad gör han nu? Det vill jag ha. Exakt det vill jag ha. Vad gör jag nu? Vad gör jag nu? Jo, men du vet, det är skitjobbigt att sitta där så här. Och hörni, välkommen till Hunting Family och allt vad det är, va. Det här håller jag på med. Coola grejer, sjuka grejer. Kolla vilken fräck motor jag har byggt. Jag har en annan grej som jag ska göra, vilket kommer bli helt sinnessjukt. Och sitter han bara, kom. Och så går det en halv vecka. Ja, och sen blir jag trött och så här kommer ingenting. Nej, helt ja, jag menar ja. Det. Ja, okej. Okay. Därför, med det här sagt, så ska vi avsluta den här filmen nu. Jag försöker tänka, jag vet inte vilken film det här är. Alltså vi har ju filmat så mycket. Ja. Men jag tror att det är båtbygget i alla fall. Mm. Det måste vara. Det är väl båtbygge, säl, rek, fisk, filmen va? Ja. Typ. Nej, inte fiske. Fiske är en annan film. Det är en annan skit. Jajamän. Ja. Tack för att ni kollade på, jag vet inte ens vilken kanal det här är än. Nu får vi se hur redigeringen går. Just det. Tack för att ni kollade på Hunting. Tack för att ni kollade på Joel. Det är skönt. Tack för att ni kollade på mig. Tack för att ni kollade på mig, men ta inte på mig. Eller ta på mig, det får man också göra ibland. Men, i alla fall. Den här sidobandsgrejen. Den var ju ursinnigt stabil. Men vi får se. Det här är lite för åbäket att ta med. Liksom nu. Det blir bred last och skit. Och den här skicket på den här pärlan har visat sig variera under gång, så att säga. Och den här är ju enkelskrovig eller vad det heter. Så det där är ju liksom, vänta, håll. Yes. Okej, den gick längre än så. Man kunde inte köra fingret där, men not perfect. Men den här är liksom för tung för vad den ger. Det här går inte att hantera på en person. Oh nej. Den väger liksom 100 kilo. Eller något. Ja, men det, alltså det är jobbigt. Jo, men det gör den. Ja. Den är ju liksom 60 på den här, i alla fall. Ta. Ja, garanti. Ja. Men det är väl som du säger, det är lite för bökigt på två pers. Omöjligt på en. Ja. Det blir för jobbigt för att man ska orka göra det. Ja. Därför tror jag att min kanske nästa idé då, det är att köra med det här staget på båten. Och kanske sätta, du tror, alltså tunna, jag tror vattendunkar, men att bara få en flytkraft här för att få sidostabiliteten. Men, då får vi ingen extra riktig flyt förmåga. De här två tillsammans gav en ursinnig stabilitetskänsla. Mm. Men ja, vi får se. Men nu är det bara en och en halv vecka kvar tills säljakten börjar på Storsjön, Storöarna. Skitsamma, nu stänger vi av.